Ja, hejsan allihopa. Idag så sitter vi med Sofia som jag har besökt nere i Skåne. Och det är trevligt att ha det här, Sofia. Tackar. Och, ja, Sofia är ju den som faktiskt har hållit oss mest underrättade på vad som händer i USA just nu, inrikespolitiskt. Jag och Andreas, vi har ju hållit på och satt igång alla projekt och fixat hemsidor och allt vad det är just nu. Alltså, ja, det är skönt att ha dem som faktiskt sätter sig in i saker och förklarar och kan förklara det begripligt för oss alla andra. Och idag så ska hon få göra det i en intervju här med mig istället för i text. Så här. Så, jag har skrivit spaltmeter alltså om det här. Ja, och fortfarande så har folk inte vaknat till, till vad som händer. Nej, vi får se om det blir bättre när vi kör en intervju kring ämnet. Så. Det här, vad är det som händer i USA nu då? Vad händer i USA? Det är en dokusåpa utan dess like. Och där har ju till och med SVT rätt att det är. Nej. Alltså det är drama. Man försöker avsätta en folkvald president. Och det tragiska är ju att man berättar ju bara halva sanningen här. Och försöker få fram ett narrativ som man vill ha i Sverige. Ja. Så kortfattat, man försöker avsätta Trump på brott som Joe Biden med fler har begått. Ja, det går inte ihop alltså. Nej. Jag såg att du var på Carina Bergfeldt handdagen igen på avseende på vad som händer så att säga. Och jag fick faktiskt ett svar för första gången på 3 år. Ja. Och hon svarade med en lögn. Ja. Eller det kanske inte var en medveten lögn, men hon vet inte vad hon pratar om. Ja, det är ju med vi får utgå från att de följer ju sina, alltså vad ska jag säga, de plockar sina nyheter från sitt ställe så att säga. Så frågan är ju alltid hur insatta våra journalister egentligen är. Men ja, alltså den här liksom, ja, vad heter det, riksrättsprövningen som man kör nu liksom, vad bygger man det här resonemanget på då? Alltså man bygger det på att man inte har så mycket andra alternativ, känns det som. Utan demokraterna har ju försökt med allt möjligt och de har kämpat och jag tror det är fjärde gången de har röstat för impeachment och nu fick de igenom det och då fick de ju majoritet. Så att nu kör man i ren diktatorstil, en riksrättsprocess som sen ska röstas vidare och försöka få den till senaten. Men det kommer de inte lyckas med. Nej. Det finns ingen chans i hela världen. Nej, till och med Pelosi, hon gav väl ändå uttryck på det. Så att, ja, häromdagen så sa Pelosi ganska klart att jag tror inte att den kommer vidare. Nej. Det är viktigt att det utreds. Mm. Och det kan jag hålla med om. Finns det misstankar så ska det utredas. Jag har ju förstått att de bygger det här, alltså riksrättsuttalet så att säga, på de här samtalen som Donald Trump han gjorde till den ukrainska presidenten. Visst var det väl så, va? Visst är det så. Man har en anonym visselblåsare med andrahands information, till och med tredjehands information. Han har liksom inte varit med under samtalen. Jätteseriöst alltså. Ja, det är jätteseriöst. Och man försöker göra gällande att det är absolut möjligt och det är till och med fördelaktigt att döma folk på hörsägen. Och det bygger ju inte riktigt rättssystemet på, men man försöker dra till den i alla fall. Men Trump släppte transkripten på samtalen och de stämde ju inte överens med visselblåsaren. Nej. Som man nu kallar visselläckare också. Och visst var det så, Donald Trump han ville ha någon utredning på Hunter Biden, visst var det så, alltså Joe Bidens son eller? Ja, det är lite oturligt att Biden ställer upp i presidentvalet för då kan ju demokraterna komma och skrika här att det handlar om att tillintetgöra en politisk motståndare. Men Trump har fortfarande skyldighet enligt lag att utreda misstänkt korruption. Så att han sitter ju en liten rävsax där. Biden, eller Joe Biden, såklart. Ja. Han sitter här. Ja, och Trump får ju alla emot sig nu eftersom han gör det han måste göra enligt lag. Men samtidigt så ställer ju Biden upp i presidentvalet och då kan de ju gorma och skrika om att det är politiskt motiverat. Ja, och demokraterna i sin tur, så du nu, ja, precis det, så du, de använder det här samtalet så här, för att liksom måla ut Donald Trump det, så som man har utpressat den ukrainska presidenten så att säga. Alltså, ja. Precis. Och samtidigt på andra sidan så finns det ju en intervju med Biden där han skryter om att han fick en ukrainsk åklagare som ville utreda honom avsatt. Ja, just det. Så att det är liksom, det är två parallella historier. Ja, vi kan till och med ta och titta på det klippet här. Ja,
I remember going over convincing our team, our others too, convincing us that we should be providing for loan guarantees. And I went over, I guess, the 12th, 13th time to Kyiv, and I was going supposed to announce that there was another $1 billion loan guarantee. And I had gotten a commitment from Poroshenko and from Yatsenyuk that they would take action against the state prosecutor, and they didn't. So they said they were walking out to press conference. Said, "Nah," I said, "I'm not going to, we're not going to give you the $1 billion." They said, "You have no authority. You're not the president." The president said, I said, "Call him." I said, "I'm telling you, you're not getting the $1 billion." I said, "You're not getting the billion. I'm going to be leaving here." And I think it was, what, 6 hours? I looked, I said, "I'm leaving in 6 hours. If the prosecutor's not fired, you're not getting the money." Well, son of a bitch. Got fired. And they put in place someone who was solid. Jaha, och ja, sen dessförinnan, alltså innan allt det här satt igång, alltså demokraterna har varit på, alltså Donald Trump flera gånger om under hans presidentkampanj, eller vad heter det, presidenttid så att säga. Alltså de har med Russiagate och allt vad det heter så att säga. Mm. Och vad grundade sig det egentligen? Jag menar, det har ju pratats väldigt, väldigt mycket om det här med Russiagate, men liksom det har ju aldrig, det känns ju som att vi hör ingenting alls om det längre. Ja, men impeachment kom ju från Russiagate. Mm. Det är ju där allting började, för att det var ju ingen i etablissemanget som blev glad när Trump klev ner för rulltrappan. Nej. Om vi ska säga det artigt liksom. Mm. Utan hela etablissemanget kände ju att det här är ju en outsider. Mm. Och han är ju ganska frispråkig också. Mm, så är det ju det. Mm. Så att jag tror att det var 18 dagar efter att Trump tillkännagav sin presidentkandidatur. Mm. Då kom ju de första, vad heter det, anklagelserna, och började skrika om att han ska avsättas. Mm. Och sen det här med advokaten som nu är inblandad i visselblåsaren. Han twittrade ju till och med att kuppen har börjat. Mm. Ja. Ja, men ja, de har ju hållit på. Vad är det Donald Trump egentligen försöker göra då? Alltså varför är man så rädd för honom i alltså, ja. Jag menar, visst, man kan ju dra parallellt så här, han har ju tjänat sina egna pengar, bara sin egen presidentvalskampanj, så är det ju. Alltså de flesta andra politikerna så här, som kommer till någon betydande position, de sitter ju oftast i ja, knät på både den ena och andra finansiella intresset, alltså mm. för ja, kunna kampanja. Ja, och Trump har de ju ingenting på. Nej. För att han har ju aldrig tagit emot några mutor, så vitt vi vet. Nej, så vitt. Det kan ju vara möjligt att man hittar någonting så småningom, mm. men just nu så finns det ingenting. Han har använt egna pengar, mm. han har sänkt sin förmögenhet, mm. han har sänkt sina bolag, mm. han har satt alltså, sin egen förmögenhet på spel, mm. visst. Och hela sin familj på spel för att göra det här. Mm. Och ingen har någonting på honom. Och sen är han ju en stor buffel, liksom. Det ska du inte sticka under stol med. Ja, han säger det ingen vill höra. Nej, så är det. Mm. Sant. De tjutmässingar som jag brukar säga detsamma. Mm. Nej, vi, de som följer Trump och förstår vad han håller på med detsamma och avvecklar alla de här konfliktskapande zonerna runt om i världen, allt från Nordkorea till Saudiarabien till Israel och då även nere i Sydamerika nu så att säga. Så ja, alltså, mm. det känns ju ändå som att han gör rätt sak, men det finns ju också intressen bakom som inte alls lika intresserade av att riva den här gamla strukturen som nu rådande. Och det är väl de han kämpar mot? Ja, han kämpar mot det han kallar träsket. Mm. Och det finns väl ingen egentligen som inte kan säga att det politiska systemet är korrupt, för det är ju det hela världen. Ja. Den som inte fattar det, så han leder av svårt Stockholmssyndrom. Ja, det skulle ju vara svenskar då, som tror att vi inte är korrupta. Ja, liksom. Ja. Ja, nej, det är helt otroligt faktiskt. Mm. Nej, så han har använt sina egna pengar. Han håller sina vallöften, och det är ju ungefär det man kan begära av en president mm. eller en ledare. Nej. Ja, och det är man ju inte jättebra på här i Sverige eller har varit i USA. Mm. Och nu, för varje, ja, men, för varje vallöfte han bockar av och för varje lag han stiftar och grejer, så gör han ju saker för att makten ska återges till folket. Ja, ja. Nej, men det är min och det är väl det demokrati betyder, eller ja, ja, precis, folkstyre, precis, eller konstitutionell republik. Mm. Mm. Ja, så de högsta cheferna, både CIA och Department of Justice och FBI och så vidare, de har ju varit lite grann i blåsväder mm. och det känns ju som att det är på väg in här nu. Det är på väg in. Ja. Mm. Men det är ju lite intressant med kampanjebidragen också. Mm. För att Trump har ju pekat ganska mycket på just det här hur man cirkulerar kampanjbidrag och federala pengar. Mm. Mm. Politikerna stiftar lagar
och ger ut pengar till foundations, till organisationer och grejer som statliga bidrag. Mm. Och de bidragen cirkulerar sen in i deras egna presidentkampanjer. Mm. Ja. Mm. Ja. Så jag kliar dig på ryggen och du kliar mig på ryggen och vi behåller korruptionen. Ja, ja. Precis. Mm. Och det tyckte inte Trump var jättebra. Nej. Och det tycker inte någon som egentligen förstår sig på det, så är det ju bra. Nej, och det är väl det amerikanska folket börjar förstå nu. Ja. Ja, jag vet inte, så jag har ändå varit ute och tittat lite grann på Twitter och så, och de är fortfarande, precis som svenskarna, hemskt alltså, fast i det här tvåpartisystemet eller paradigmet liksom. Det, så, söndra härska. Men visst rör det på sig i rätt riktning. Allt fler har ju ändå liksom, visar ändå någon sorts missförtroende till liksom, systemet i sin helhet. Så. Ja, herregud. Mm. Amerikanerna har ju vaknat i större utsträckning än svenskarna. Ja, visst. Ja. Ja, så och de har ju tagit över medias uppgift. Ja. Jo, nej, och det är ju det enda vi kan göra. Det är ju det vi gör med det. Så vi får ju sitta och försöka förklara det här på ett begripligt sätt, så att säga. Ja, när människor i USA börjar samtala med varandra. Mm. Ja. Och över partigränserna. För svensk media vill ju ge sken av att det är jättepolariserat. Men människor pratar ju med varann. Ja, visst. Ja. Ja, det är ju nämligen, alltså, det är en sak att sitta och gaffla på nätet. Det är en helt annan sak när man träffar folk och tittar dem i ögonen. Så, så det är ju som när vi är ute. Så jag upplever mer positivt än negativt. Ja, och så har det inte varit. För 3-4 år sedan så var det snarare på andra hållet. Liksom. Alltså, ja, då gick ju folk i taket. Ja, visst. Så att, nej, men nu är det en stor skillnad generellt över spektrat. Mm. Det här, vad kommer att hända här nu då, som en konsekvens av allt det här? Om vi kopplar det till Russiagate och ger en liten bakgrundsinformation så att folk förstår vad som har hänt, det vi inte har fått höra, så är det ju... Många kommer ihåg när Trump flyttade från Trump Tower. Ja, ja. Då var det en modig admiral som hette Rogers. Mm, just det. Ja. Han tyckte inte att de här FISA-ordrarna som han såg komma in var helt korrekta. Förklara FISA-ordrarna. FISA-order, FISA-domstolen bestämmer bokstavligen om vem som får övervakas och varför. Mm. Omaskerat eller om man får avmaskera. Mm. Ja. Och lägger man ut en FISA-order på dig ja, för att du är lite korrupt, dig ska vi övervaka. Mm. Då kommer även flera andra följa med i den FISA-orden eftersom du pratar med människor. Ja. Så att man lade ut FISA-orders på Trump eller människor i hans närhet så att man kunde övervaka Trump. Men även på Ted Cruz som då var hans motståndare i presidentvalet. Och den här Rogers tyckte att så här får det faktiskt inte gå till. För att det var någonting som inte stämde, så att han blåste ju visslan på det. Och en admiral i den positionen som har tagit sig dit, som vågar blåsa visslan, han är ju inte korrumperad. Nej. Han går inte att korrumpera. Nej. Så det blev vittnesmål om det här och han berättade vad han visste. Och han gick även till Trump och berättade att han var olagligt övervakad. Och det var då Trump kom med den här tweeten, så fick hela medias, eller västmedias medier, att bokstavligen garva läppen av sig när han sa my wires are tapped. Och det vet vi nu att så var det ju. Så var det ju. Ja. Även fast man inte gick in och skruvade upp. Nej, liksom, och till i svensk media skrev man ju också det, så att han är inte klok i huvudet. Typ, det, nej, han är dum i huvudet. Han ljuger och han twittrar om lögner och så vidare. Liksom. Ja. Nej, men på den vägen var det. Så det är ju där Russiagate börjar egentligen, med att man har övervakat honom olagligt. Och sen har det ju blivit i media då, så är det ju två läger. Det är mainstream media. Den gamla etablissemangsmedien. Ja. Och sen har vi den lite nyare medien, och där kan vi väl räkna in Fox News också. Ja. De står ju på andra sidan mot den liberala medien i alla fall. Ja, precis. Det är så. Och så har vi lite andra som Epoch Times, och så har vi Sarah Carter och John Solomon. Mm, det är väl bra källor att följa om man vill hänga med lite bättre i vad som händer. Ja, de är lite intressanta, för att där finns det ju en bakhistoria också. Det är historier bakom och trådar överallt. Men John Solomon kom hem en dag. Och han är en riktigt bra grävande journalist. Och vid brevlådan så möttes han av en man i kostym från underrättelsetjänsten. Som sa att vi stödjer inte det här. Jag kan inte berätta mer, men du måste gräva. Ja, alltså, och det har han gjort. Ja, visst. Ja. Alltså, man glömmer nog ofta det när man sitter och studerar, att det finns ju bra krafter även inom strukturen som inte går att korrumpera, men som är egentligen maktlösa. De kan inte göra någonting. Så, nej, och de kanske själva är trötta på korruptionen. Ja, visst. Ja. Det är så, alltså, allt fler kommer ju bryta nu, det är helt säkert. Liksom. Jag menar, börjar någon sjunga så kommer ju resten också.
Mm. Nej, men så det är en kort historia om Russiagate i alla fall. Ja, och så var det inte så dessutom för att få det här faktiskt, alltså det här, ja, vad ska jag säga, domstolsutslaget, alltså att man skulle få in, man kunde avlysa Trump och hans kampanj så att säga. Det, alltså, då använder man den här stilrapporten så att säga. Mm. Ja, som och det är ju här det börjar bli jättespännande. Mm. Mm. För att stilrapporten är betald av Clintons från utländsk underrättelsetjänst. Ja. Ja, och det är Steele vi pratar om. Och det är Robert Steele. Och sen har vi dragit in Italien och Australien i det här också. Det är Mifsud du pratar om. Ja, Mifsud som blev kidnappad och nu har dykt upp igen. Mm. Ja. Att han blev kidnappad, bara en sån sak liksom. Ja, just det, just det. Ja. Och sen har vi Downer i Australien. Mm. Och han har ju öppet erkänt nu att de satte in honom för att avsätta Trump och förstöra för Trump. Liksom. Ja. Och det är ju liksom underrättelsetjänstkollektivet det är ju så de... Five Eyes med det sjätte. Ja, ja, precis. Ja. Det, så. Five Eyes är ju de engelskspråkiga gamla kronkolonierna. Liksom. Ja, och sen har du det sjätte. Och det grundar sig ju på att du får ju inte spionera på din egna befolkningen. Ja, så därför kontaktar du, så ringer du. Ja. Hej Australien, jag har den här personen här som du måste spionera på åt mig. För jag får inte göra det, men du berättar för mig. Ja. Nej, och sen samtidigt så återigen, det behövs ju en telekominfrastruktur för att kunna göra det. Liksom. Mm. Ja, den kontrolleras av enskild part och det är den vi brukar prata om. Och, ja, vi behöver inte nämna namnet, de flesta de känner till det idag. Så är det ju. Mm. Mm. Ja, alltså, vad kommer hända här nu? Så här, vi pratade om det inte senast i morse. Ja, vad som kommer hända? Det händer ju jättemycket hela tiden. Man hinner inte ens med längre. Nej. Så jag behöver hjälp för att hinna med. Liksom. Nej, visst. Men Mueller-utredningen floppade ju, för där hade ju Schiff lovat att man skulle avsätta Trump på Mueller-utredningen. Mueller spenderade $45 miljoner, tror jag, och kom inte fram till någonting. Nej. Och dessutom verkade han ju högst förvirrad när man förhörde honom. Ja, jag tyckte han såg rädd ut. Alltså. Ja, han såg rädd ut. Det var synd om honom alltså. Ja, just det. Och på den här vägen så är det ju en jäkla massa förseglade åtal. Alltså, jag kollade faktiskt i morse. Ja, jag vet. Så. Förra veckan så var det 27 000 dolda arresteringsordrar. Mm. Och det är ju arresteringsordrar där en grand jury redan har gått igenom bevisen. Och sagt, go ahead, det här ska utredas. Mm. Och gett rätt att arrestera folk. Ja. Och då fortsätter man utreda och öppna när man känner att man är färdig. Precis. Men nu är det 34 000. Ja. Alltså, det så från 27 till 34 000 på någon vecka liksom. Ja, visst. Ja, men det är ju det så det genererar vad och vanligtvis kanske det är 1500 till 3000 per år. Så ökningen procentuellt är ju enorm. Nu sjungs det på både det ena och andra hållet helt enkelt. Så, är det ju, så det är hela underrättelsetjänsten, alla bokstavskombinationsbyråer och i princip alla i det demokratiska partiet plus några republikaner. Ja. Nej, men de är indragna i det. Den hjälper staten helt enkelt. Mm. Ja, så är det ju. Ja, så det är spännande, ja, utan att säga vem som kommer åka dit på det, för det vet inte jag. Ja, men vi kan ju lugnt utgå från att det är både ett och två svenska namn i de där förseglade åtalen också. Det... Mm, eftersom det är globalt så borde det ju finnas utländska namn. Ja, nej, det är ju som kost med det. Så alltså, om man tittar på Sverige så att de tror liksom att Sverige är på något sätt är världens mittpunkt. Liksom. Och i visst sätt är det det, i och med att den hjälper staten att gå härifrån med sin telekominfrastrukturella kontroll så att säga. Men alltså, Sverige är ju liksom inte jordens medelpunkt i, alltså det är inte här allting bestäms. Och den här djupa staten är ju internationellt. Eller nationellt, ja, det är ju globalt. Ja, den är ju nationellt obunden. Så de har ju filtrerat alla regeringar. Och då använder man ju naturligtvis alltså, människor från det landet som man ska infiltrera. Det är ju svårt att finna en svensk i Iran till exempel, eller deras regering så att säga. Man mutar ju någon gubbe där nere liksom, till att driva ens bud så att säga. Och då måste det ju funka likadant i Sverige. Ja. Att människor här... Men i Sverige är ju enda land som inte pratar om den djupa staten. Nej, det är ju för att utgå härifrån. Det så här, vi har ju institutionaliserad korruption här. Men det är ju bara att titta alla kläder varandra på ryggen och, så här, och kniper tätt liksom. Men hur många politiker har vi inte varit ute och frågat och pratat om alltså, det mest fundamentala grundläggande pengarna och så vidare. Liksom. Men det är ingen. Ingen. Inte en enda. Alla har svarat bort eller så kan de inte svara helt enkelt. Och det är ju ändå där vi befinner oss i Sverige då. Folk sitter och gafflar om demokrati, men alltså, om demokrati bygger på en väl upplöst medveten befolkning och ingen kan någonting, ingen förstår någonting, då har vi ju inte demokrati. Då är det ju bara sken liksom. Nej, det ska bli synnerligen intressant att se här framöver nu vad som händer. Och, jag vet inte.
Men härnäst då, om vi ska börja knyta ihop säcken på den här enkla tidslinjen. Ja, det tycker jag. Mm. Du har utredningar som inte Sverige eller svensk media överhuvudtaget har nämnt. Mm. De var jätteinne på Miller-utredningen och följde den. Ja. Ja. Från ena sidan då givetvis. Såklart. Ja. Men sen har du ju de jag kallar de fyra musketörerna. Mm. Mm. Jeff Sessions tillsatte, jag tror att det var 2017 innan han slutade, så tillsatte han Durham. Han är åklagare. Han är åklagare från Connecticut. Han är känd som en bulldog. Mm. Han åtalar lika utan politisk bias och har tagit ner de värsta gangstrarna. Och Durham är viktig för att de andra, som du har ju William Barr, eller Bill Barr, William Barr heter han. Ja, de brukar ju säga kalla honom Bill Barr. Ja, han brukar kallas, även Honey Badger kallar de honom. Han blev ju tillsatt och han är också en sån här icke-korrumperbar människa som är har ganska sköna uttryck om korruptionen. Liksom. Han är trevlig att lyssna på. Han har sett till att de här utredningarna som varit igång då, om vi tar Huber och Horowitz, nu ska släppas. Och det är i dagarna. Han träffade Trump i fredags. Jaja, Trump ställde in vad han skulle göra för att träffa Barr. Jaja. Så då är det nära. Det innebär att det kommer den här veckan. Vi kan nog tänka oss det. Ja, så jag menar, Vladimir Putin går ut hamnen och säger att petrodollarn är död eller dollarn är död. Liksom. Mm. Ja, det känns som att det kokar ihop till en smältdegel här nu. Liksom. Så Huber, Horowitz och Barr, det är de som har utrett och se till att åtalen som kan komma skickas till bulldoggen, till Durham. Så det är där vi är nu. Ja. Och det här har ju svensk media helt missat. Vi har frågat Carina så många gånger, när ska du börja lyfta det här? För det här är viktigt. Och ingenting. Men hennes följare är ganska pigga på att berätta att jag läser högerkonservativ media som är ärkekonservativ och den är inte trovärdig. Du menar de anställda trollen hon har i sitt följe? Ja. Det, det spelar ingen roll hur många gånger man säger du måste läsa båda sidor för att förstå hela historien. Nej, eftersom båda sidor utelämnar saker. Ja, visst. Så är det. Ja. Ja, nej, det handlar ju bara om för sin egen agenda fram. Ja. Eller tiga ihjäl som... Och jag är inte intresserad av agenda, jag är intresserad av sanningen. Ja, precis. Ja. Det, och det är ju det som är det fina nu egentligen på global skala. Alltså, fler och fler de vill ju se sanningen och höra verkligheten för vad den är istället för att ja, få den fina lögnen tilldela sig, så att säga. Den bekväma lögnen. Ja, nej, så det är spännande tider. Så. Det är spännande tider, så vi får se vad som händer. Men allt det här, det som kommer nu med åtal eller eventuella åtal, det har ju inte läckt en stavelse från den här utredningarna. Men baserat på det vi vet, vi som har följt med, så kan man ju lätt dra slutsatsen att det handlar om, vad heter det, FISA. Ja, ja. Och att man har försökt avsätta Trump och korruptionen som har varit. Ja, statsskuppsfärderi, för det är egentligen det vi pratar om sen. Liksom. Ja. Och vi vet ju sådana här saker som att Hillary Clinton och Clinton Foundation, de är ju under utredning av IRS. Ja, du sa ju det lite intressant igår det här att om Clinton hon bara liksom går på valkampanjen så är det för att man inte ska kunna utreda det. Man får inte göra det helt enkelt. Ja, det är samma sak med Biden där. Man kan inte utreda Biden medan han är kandidat. Och samma sak om Hillary Clinton plötsligt nu kliver in i presidentvalet så är det ju för att undvika utredning, att skjuta det på framtiden. Nej, precis, det är sparkat. Men Clinton Foundation kan man utreda fortfarande. För där är ju inte bara hon. Och vem sitter i Clinton Foundation? Maud Olofsson. Maud Olofsson, förra vice. Ja, hon jobbade ju där i alla fall. Förra vice statsministern. Liksom. Ja. Som hade Sveriges största korruptionsärva. Ja, visst. Det, vad fick hon då? En smäll på fingrarna? Ja, hon fick väl ingenting alls. Det, det var väl någon jävla varning eller någonting. Det, det är som vanligt. Liksom. Det är institutionaliserad korruption. Det är vad det är, liksom. Ja. Och här kan man ju dra det parallell. Liksom. Det, ja, här i Sverige kan man ju inte ställas till svars. Liksom. Nej, nej, det är ju bara folket som ställs till svars. Till och med konstitutionsutskottet är ju ren kuliss. Liksom. Det är ju för att folk ska träna. Alltså, det är de som har politiker och åker dit så får de bära hundhuvudet en vecka i tidningarna och svensken tänker, ja, där fick de till sist. Liksom. Och så slutar de med fallskärm och så får de sitta på elefantkyrkogården. Man får betalt för att vara korrupt. Ja, men, ja, nej, men vi kan säga det istället. Ja, ja. Nej, men så är det ju.
Mm. Ja, nej, och det är ju som vanligt. Så. Wallenberg, han har in en människa i varje styrelse. Alltså som Daniel Sachs i Open Society Global. Liksom. Mm. Alltså så och sådana här. Ja. Och det är samma sak med Clinton Foundation. Där har han Maud Olofsson så att säga. De ser till att hela tiden ha en på plats. Och naturligtvis alldeles som ordförande i den organisationen. Det tar för att du är inte utan att synas. Utan du syns mig. Utan det handlar om att sitta någonstans. Det tar. Och direktiven kommer aldrig från den som sitter i det offentliga så att säga. Nej. Det är likadant som när man hör rikspolischef här i Sverige. Så tänker alla att han är högsta hönset. Men nej, han har också någon chef. Men de i sin tur, de verkar liksom utan att synas. Så det är själva poängen med hela strukturen så att säga. Och det är ju lika. Det gör inte det dolda hela tiden. Ja, det är det som jag brukar säga, jag har skit. Och fast det är inte så dolt längre. Nej. Alltså, de måste ju krypa fram nu. Så det blir en konsekvens av att de blir belysta så att säga. Mm. Och någonting som kommer belysa, det här är min favorit inom hela Russiagate-storien. Mm. Vi har en mycket trevlig man som heter General Flynn. Just det, ja. Jag kallar honom ringbäraren för han är min lilla Frodo. Mm. Det är han som kommer att avslöja det som kommer att drabba Sverige och västvärlden hårdast. Mm. Vi tar det lite som avslutning. Alltså, vad är det? Han sitter på information. Har det här med Benghazi, General Flynn jobbade åt Obama-administrationen. Mm. Mm. Och han gick vidare till Trump-administrationen. Mycket, alltså också en sån här icke-korrumperbar människa för folket, med folket. Ja. Vi kan väl enkelt säga det, han var på en middag som jag tror att det var RT, Russia Today, hade han ordnat. Mm. Ja, och han satt väl lite för nära någon ryss och han blev smittad av en ryss, lite ryssvirus. Vi har hört det förr. Liksom. Ja. Mm. Vilket resulterade i att FBI gjorde så här... Kom upp, vi ska prata. Mm. Mm. Men man berättade inte att han behövde ha advokater närvarande, utan det var bara ett litet samtal. Ah, ja. Ja. Mm. Och på det så satte man dit honom för att han har ljugit. Mm, ja. Men det rättsfallet har hållit på ett tag nu och det är ingen domare som har velat döma honom. Nej, precis. Det är för att det är något som inte stämmer. Liksom. Mm. Men varför är det då man har framat honom? Så alltså, vad är det själva grunden till att man beter sig mot honom? Jo, men han har lite för mycket information. Ja. Vad är det för information? Spekulativt, vad är det han sitter på egentligen? Spekulativt, det är väl inte så spekulativt längre, utan man har satt munkavel på honom under hela den här processen. Han får inte säga någonting. Nej. Så att han har varit tyst. Mm. Men han sitter på informationen om Benghazi. Ja, precis. Och Hillary Clinton och Obama. Mm. Vad de påstås ha gjort. Och det här vet vi inte förrän han kan börja prata. Men när han kan börja prata igen, och nu håller ju rättsfallet emot honom på att läggas ner, för att staten har ju undanhållit bevisning. Mm. Ja. Så då satsar man nu på att få rättsfallet nerlagt, att det har varit på felaktiga grunder. Mm. Och då släpper ju hans munkavel, och det här är i dagarna alltså, som det är på gång. Ja, men det klokar ihop det med. Och då kan han berätta vad han vet om Benghazi. Mm. Och de som var med vid Benghazi, de säger ju att den förra administrationen smugglade vapen till terrorister som sen blev IS för att störta Libyen. Ja, alltså. Det blir inte jättebra alltså. Nej. Eller det blir ju bra, men... Mm, vi såg han dog. Ja, visst. Det är så. Nej. Ja, det är en tragedi. Och där var ju svenska intressen också djupt inblandade. Ja, det är det ju säkert. Nej, men det är ju helt givet. Alltså. Mm. Vi kan ju göra snällare i den här vevan också som Håkan Juholt, han blev avsatt i. Eller i den här staten körde drev mot honom. Så han ville inte skicka ner tillräckligt många JAS-flygplan. Ja, det var ju fjärna. Nej, Håkan ville inte kriga. Nej, han ville inte kriga. Så han ville byta. Eller? Och han ville inte att vi skulle hjälpa krisande sydeuropeiska banker. Han ville inte skriva på den europeiska stabiliseringsmekanismen så att säga. Nej. Och sen ville han inte tillåta vinster i välfärden. Alltså det blir för många grejer. Så mm. Ja. Och det sa han ju efteråt med liksom, när han blev tillfrågad. Alltså, ja, han berättade ju till och med från Island att Sverige är vad det är. Ja, visst. Det är och då fick han en tillsägning, va? Ja, ja, så var det ju så här. Och dessförinnan så hade han ju sagt det liksom, att någon frågade honom, ja, vad har det gått eller vad var det här? Liksom. Och då sa han det, jag vet bara några krafter som jag inte riktigt förstår på. Mm. Och det är ju vad den hjälpa staten är. Liksom. Mm. Ja, de verkar ju då fördöna liksom, aldrig direkt. Och då kan det komma en general som tar... River det hela nu. Ja. Mm. Ja, men du ses för jag. Tack för den här intervjun. Det
Jag tror vi klargjorde både en och två poäng här för den svenska publiken. Mm. Och, ja, det... Man kan ju bara tillägga det här med svensk media, för nu kommer ju folk säga, ja men vadå, det där är ju bara konservativa sidan av det hela. Mm. Ja, men det är ju den som inte kommer fram. Mm. Ja. Ja, ja, och varför undanhåller de den? Mm. Ja, men... För det är ju lite två parallella universum nu, där ena sidan säger så och andra sidan säger si. Mm. Men de ska ju föras ihop. Ja. Ja. Och det kommer. Det kommer. Och det måste svensk media också göra nu. Ja. Det är till och med i vårt politiska system kommer att haverera. Det är bara de värsta systemkramarna kvar nu som inte fattar att liksom, hela det vårt system, det politiska så som det ekonomiska, det lever ju på lönad tid. Liksom. Mm. Och allt fler tappar i förtroendet för det där. På ja, rättvis grund skulle man kunna säga. Mm. Vi har aldrig haft en demokrati i det här landet lika lite som de egentligen haft i USA. Det är ju bara att titta tillbaka på de som suttit som president och så inser man rätt snabbt att de flesta har jobbat ut de här finansiella intressena och inte för folket helt enkelt. Nej. Mm, får vi se om Trump har lyckats ordning på det, men det känns faktiskt som att han är på väg att få det. Så att, mm, ja. Men folk behöver lyssna på vad han säger. Ja, ja. Så är det. För om man inte hör vad han säger, mm. då får man ju bara en sida. Ja, ja. Mm, så är det. Man behöver inte gilla honom för det. Nej, och nej. Det är därför han twittrar möjligt. Så det är ju för att ge något nyanserad bild av sig själv liksom, i förhållande till vad medierna vill liksom, beskriva honom som, så att säga. Mm. Ja, det är väl bara i Sverige som inte har någon förutom hostet som sitter och säger någonting annat i förhållande, så att säga. Jag brukar säga det. Den här historien, i Sverige är vi 10 personer som skriver om den. Ja, ja, ja. Nej, men så är det. Och det är ganska tragiskt i ett land med 10 miljoner. Ja, alltså. Men sen som vi brukar säga också, 10 miljoner människor, det är inte ens en dialekt i Kina. Nej. Nej, så är det. Mm. Den var bra. Ja, ja, så är det. Är vi nöjda? Ja, vi är nöjda. Ja. Hej då allihopa, vi hörs igen.